Redan nu är vi välkomna vid dig till Joel Gamers ordet ett par stunder. Flyger full. Det vet jag. Ja, men jag säger till YouTube. Åh, den är så jävla fin denna. Vad sa du, Lukas? Tycker inte du den är bra? Jo. Fan, asbra. Det är min favoritlåt. Flyga full. Och det här är poddstunden. Ja! Jag drack innan den. Det är därför jag är på fest igen. Blev rädd? Hundra diamanter. Vadå? Vad kör du? Jag ligger på 28:e plats i Silver League. Oj, jag känner för att göra en pratstund för, ja, vi vill det vara. Eller hur? Eller hur, Lukas? Vi vill göra detta. Vad? Vi vill göra en liten pratstund. Ja. Hej, Elias. Hej, skriv något. Vem sa du hej till? Jag skrev hej till Elias. På vad? På Clash of Clans. Jaha, har du Elias där? Ja, han är med i, vi är med i Eriks klan. Erik, du är också med, Sensar och Elias. Välkomna. Och vi vill faktiskt hylla en tittare. För vi hyllar den person som har kollat mest på oss. Vi har räknat era röster och vi vet vem som kollar mest på oss. Eller vi tror det. Den som kollar mest på oss och gillar oss mest är Jonathan! Så tack så mycket, Jonathan, för att du prenumererar. Tack så mycket för att du prenumererar på oss, Jonathan. Det är snällt. Det är snällt, det är snällt. Ja, tack alla ni andra också. Mm. Just nu har vi, vi är som kändas nu. Vi har 11 prenumeranter. Jaha, hur mycket har du? Det var ju. Va? 16. Jag får se om du känner. That's right, what you get, Lowly! Ja. Oh my god! Jag får svar. Vi är kändare för våra mest visningar. Ha, det är det som räknas! Oh! Det var dis. Disappoint me. Vi ska
ska göra gameplay sen. Vad för en gameplay? Jag vet inte. Ska vi köra lite Minecraft då? Ja, det kan vi göra, för vi ska nog leka på fredag kanske. Jag måste höra med mina... Jag frågade, jag hörde, du, ja, du frågan. Jag sa aldrig hur det gick för mig. Ja. Jag sa aldrig om det gick för oss att läka. Nej, gick det det? Jag vet inte. Va? Jag vet inte. Varför ska jag vara tyst? Nej, jag sa inte så. Jag bara... Men Maja, don't show you your butt. Show your instinct. Lukas, säg hej till Maja. Hej, hej. Hej, hej. Full. That's what you get. Jag är full. Nej, jag frågar Maja. Du får aldrig prata med honom som henne sån. Hej då, Maja. Du spelar inte snackar. Du kan väl leka med din vittnos? Jag saknar Gorgonzola. Han var så snäll. Berätta vad, vem det var och vad som har hänt med honom. Gorgonzola är en hund som jag har, som var det första godiset jag fick typ. Och han, jag hittar han inte. Det är hans favorit. Maja är min favorit. Det är liksom så special. Godiset någonsin. Ja. Han vet man gör Gangnam Style. Det är min också. Kolla. Uppan gamla stall. Sorry. Typ med små armar. Min gubbe har... Min gorgonzola har... Den har smala händer. Med smala... Smala armar. Sen har den skitstora händer. Okej. Och tassar. Nu har vi spelat i 7 minuter så. Thanks for watching. Prenumerera såklart! Ni måste ju prenumerera såklart, för det hade varit jättesnällt för oss. Och för Lukas. Ja, ni vet, det, alltså. Ni vet att ni är bäst. Uh-huh. Ni är bäst. Mm, det är sämre. Det är ni som hjälper oss. Det är ni som är en bit av kanalen. Ja! Ni är en bit av kanalen. Låt oss tillsammans så kan vi nå de 17 prenumeranter. Och blir den mest subscribed kanalen i klassen. Tillsammans. Jag vill inte att prenumerera. För då, om vi får sådär som PewDiePie, 9 miljoner, då ska vi skänka det till cancerfonden, helt ärligt. Ja, vi kommer nog inte få det. Nej, men om, då ska vi helt klart skicka det till cancerfonden. Så hjälp oss mot kampen, mot cancer. Hejdå. Vänta lite. Och här kommer headshoten. Ja, just det.